Manne, vad gör du? Ska vi rida? Ja. Ja, men vad fan, jag kan inte rida heller. Break out of the box. Han åt min arm. Den är soffa som de är kittliga på. Alla hästar har sin vanliga egen påse. Det här var visst fel häst, men det struntade jag låna dem. För det stod checker på dem. En krok. Det brukar vara det värsta. Man ska rensa fötterna på de tårna. Men det är ju så att hästarna är ganska vana med att man lyfter fötterna på dem. Så när jag står jämte och stryker med handen ner eller till och med knackar lite där nere så lyfter han den. Sen står jag jämte och alltså jag kan hålla, om han vill röra på sin fot så får han göra det. Då följer jag bara med. Jag kan aldrig tvinga honom att hålla foten still. Men om jag håller långt framme här så kan jag ändå tvinga honom att inte sätta ner den i marken. Så man får vara lite listig. Sen har de skor för att skydda. Sin, de är entåiga djur, så därför går de på en tå som värsta balettdanser. Säg hello till kameran. Vilka kameran är ni? Med Holger. Camilla, no, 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 yes, yes, yes. He's stubborn. Det är bra, man har bra hållning, va?